Jag har en trafikskola här som tar 4500 kronor i fast avgift och 500 kronor per körlektion. Jag ska ställa upp ett uttryck som talar om hur mycket det kostar att ta X lektioner. Och då har jag den här fasta avgiften som är 4500 och Sen så kostar det 550 kronor per körlektion, alltså 550 multiplicerat med X.